Jag hade en liten skyddstjänstövning idag där vi skulle fingera en stor brand i styrmaskin och en av killarna skulle bli kvar där nere. Och sedan så var tanken att vi skulle samöva med de andra fartygen. Och då fingerade vi det genom att vi dels hade en brand i vår skrovverkstad där vi fick två skadade. Och sedan så var det en skadad nere i styrmaskin. Jag tar det. När vi övar så har vi ju två sätt att se på det. Vi ska ju öva för att lära oss hantera en krissituation i real life. Men samtidigt måste vi ju tänka på vår egen säkerhet när vi övar, så att vi sätter alltid säkerheten i första rummet. Den dagen det är verklighet så måste du sitta. Vi måste ha tränat in alla handgrepp och övad personal, så att det sitter ut med vad vi utgår från och hur vi agerar i de olika utrymmen. För det måste gå fort. De första minuterna är livsviktiga.